Lycka till. Ses om ett tag. Hejdå. Det är så pirrigt, så det är hemskt. Mina känslor, de hoppar upp och ner tror jag nu. Det är en sån där kärlekskrank. Hej. Hej där. Hej. Ja. Jaha, och du har åkt så långt för att träffa mig. Ja, det gjorde jag. Nu är jag dåligt känt var du var ifrån. Det var från södra Finland, det är en liten stad som heter Ekenäs. Ja, precis. Mm. Hur kommer detta att du åker så långt för att träffa mig? För att jag blev intresserad av dig. Ja. Det som lockar hos Peter är ju hans utstrålning. Han är så god. Han kändes trygg och varm och god. Jättegullig. Ja, och hur uppfyller du förväntningarna nu då? Jättebra. Det tycker du? Ja. Över förväntningarna. Alltså över förväntningarna? Ja, nästan. Ja, ja det blir jag nästan generad. Ja, jag längtar efter kärleken, såklart. Jag har levt ensam ett tag, så det ska vara dags nu. Kanske Peter är den rätta, jag vet inte. Jag hoppas det. Ja, hur, kan du tänka dig att flytta från Finland? Absolut, annars skulle inte jag vara här idag. Det är sant. Det är sant. Ja. Han är en hjärtlig, trygg man. Man ser att han är en ärlig människa som är ute seriöst och letar kärleken. Som jag. Ja, jag är imponerad att du kommer från Finland. Och... Oj, tack. Ja, det är jag är imponerad att ni kan komma då på kort varsel då, så här och ställa. Ja, men det går. Jag fixar om man vill det. Man får ju prioritera saker och ting. Ja, visst. Det bästa som skulle kunna hända den här sommaren är ju att jag skulle bli sist kvar på gården. Hej då. Ja, hej då. Det är ju mina förhoppningar. Förväntningar.